Upp och poppa, herr Geijerstam. Mina damer och herrar, sist men inte minst, Claes av Geijerstam! Han finns överallt. Dyker upp där man minst anade. Alla svår Klabbe. Långa farbron som 1970 blev vald till årets sexbomb i tidningen Expressen. Snabbpladdrande Klabbe som blev 80-talets stora radioikon med musikprogrammet Rakt över disk. Det här ljudet innebär att ni inom några få sekunder, kära lyssnare, kommer att få höra den bejublade signaturmelodin till inget mindre än Rakt över disk. Toppstationen är tillbaka om en vecka. Ja, men han har snackat om det mesta. Friska vindar och vädra ut. Lång näsa, stor haka, fladderöron. Han har snackat sig ur det mesta. I premiäromgången av... Och han har snackat till priserna i tv-programmet Lagt kort ligger, som leddes av en annan pratglad person. Vem då? Ni ska laga till en läcker middag åt era vänner. Tro det eller ej, men Klabbe började karriären lite tyst och stillsamt som låtskrivare för Olander Janglers. Han skrev bland annat Alex is the man, som blev en av deras största hittar. Och han skrev musiken till Ola Håkanssons skådespelardebut i filmen Ola och Julia. 1966 blev Klabbe en av medlemmarna i bandet och 69 låg de 3 veckor på den amerikanska topp 100-listan med låten Let's Dance, som bäst nådde dem 93:e plats. Det här med sång och musik var ju kul, tänkte Klabbe och bildade Marsfolket tillsammans med bland annat Björn Skifs. Och Klabbe sjöng och sjöng. På 70-talet sjöng han när han var programledare för Rock och Poppa. Och i Melodifestivalen 1973, tillsammans med Göran Fristorp. Vad kallade duon sig i Sverige? På 80-talet sjöng och spelade han ihop med ett gäng musikervänner. Vem var frontfigur i detta Sweet Soul Music Band? Och på 90-talet sjöng han ihop med det svenska handbollslandslaget. Där hade vi Snabbe Klabbes karriär. Han är ju för övrigt en av de tävlande i årets Diggiloo.